Välkommen till Not Quite. Not Quite är en plats och ett nätverk för konstnärer, hantverkare, formgivare och andra kreativa yrken. Vi består av cirka 65 medlemmar, varav ett 40-tal lever i eller i närheten av Fengefors. På Fengefors bruk har vi verkat sedan 2002. Fengefors bruk grundades på 1790-talet som järnbruk och blev under 1800-talet pappersbruk, för att 1979 gå i sin sista konkurs. Cirka 300 personer arbetade på bruket när det var aktivt. I Fengefors, som är beläget i Åmåls kommun i norra Dalsland, bor nu cirka 500 personer, varav ett 70-tal inflyttat de senaste 20 åren. Precis som andra självorganiserade verksamheter formas Not Quite i våra medlemmars engagemang. Det kan uppstå allt från en ny festkommitté till museum, verkstad eller festival. Vi bygger en gemensam plats att vara på, verka i, besöka och uppleva, både för andra men även för oss själva. Not Quite är ett besöksmål och är numera Dalslands näst största. Med cirka 30 000 besökare per år har det skett en stor ökning jämfört med 8 000 sedan 2008 när vi först började mäta antalet. Not Quite kom som sagt i Fengefors 2002. 2003 öppnade för publik. Vi visar ett 20-tal utställningar per år i de olika utställningshallarna, utomhus och i galleri, på en yta av cirka 1500 kvadratmeter. Förutom att ställa ut så använder våra medlemmar Not Quite på olika vis. Till exempel genom kollektivverkstäder, bokföringsstöd, kontor, workshops, butik, faktureringstjänst, after work, söka större projekt som man behöver göra som organisation och så vidare i all oändlighet. Vi brukar säga att det finns lika många historier om vad Not Quite är och hur det fungerar som det finns medlemmar. Vi är då 65 stycken. En annan sak man kan säga är att Not Quite är en ganska kaotisk organisation som det går ganska bra för. Och på ett finare vis kan man säga att vi är en organisk organisation som följer våra medlemmars viljor. Och därför ändras ständigt Not Quite utifrån vad medlemmarna vill göra just nu. De senaste åren har vi börjat definiera mer hur vi i Not Quite arbetar. Och vi praktiserar något vi har börjat kalla för görokrati, det vill säga den som gör, den bestämmer också hur det blir. Till exempel här i parken har under våren 2020 vår utegrupp arbetat med att ta fram flera dammar och fontäner. Och Homografiska museets styrelse har byggt Homografiska museet. Not Quite är en papegoja i granskogen. Not Quite är en silvertråd i kraftpappret. Not Quite is a little bit of New York, mitt i periferin. Välkommen till bruket. För att få veta mer om oss eller om bruksprocessen, besök gärna våra olika hemsidor, notquite.se, dennyabruksorten.se och bitforbit.notquite.se. Följ oss gärna i sociala medier på Instagram och Facebook.